Ja, nu är vi i Gävle. Det är skön kväll. Det är... Ja, vad är det? Ja, det känns nästan strax under 20 grader, men det är det väl kanske inte. Vi ligger några minuter för tidtabell. Vi får ett samtal bakom oss snart här. Som ska passera, misstänker jag, upp till Sundsvall. Kommer bakom här nu. Lite röra kommer. Gissningsvis så ska det här passera förbi oss. Så komma lite före till... Ja, gissningsvis ska det passera förbi oss och komma lite före oss till Sundsvall. 51 ska vi avgå. Jag ska ta och kolla vad klockan är. Inte missar och hänga med. Klockan var 47. Det är ju hela 4 minuter innan vi ska åka. Fortfarande står folk och röker och tar lite luft. Eller vad de nu gör. Det är dags, några minuter kvar till avgång. Var ska vi åka vidare? Upp emot mot Härnösand. Så kan det bli. Det är skönt att åka nattåg så här på sommaren eller sensommaren. För det är ju liksom behagligare ute på perrongerna. Man kan liksom gå ut. Nu röker ju inte jag, men andra kan göra det. Man kan rasta hundar och så. Det funkar liksom lite bättre på sommaren. På vintern blir det lite grann man antingen sitter inne på tåget och har det gosigt. Eller annars så skyndar man sig snabbt iväg någon annanstans. När man lämnar tåget. Men här kan man ju faktiskt njuta. Hoppas det ska bli färdigt lika fint väder uppe i Härnösand. Jag gissar att det är det. För samma temperatur. Men vi tackar för oss och säger väl fortsatt god tur. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till min lilla kupé. Nu har vi varit i Gävle. Vi lämnar just nu Gävle norrut. Jag misstänker att nästa stopp är Söderhamn. Därefter Hudiksvall, Sundsvall och sedan Härnösand. Jag har inte sådär 100% koll på var vi stannar på vägen. Tog lite bilder nu när vi var i Gävle. Men kommer kanske inte att göra det på de andra ställena. Besöket i Bistrovagnen var en mycket kul upplevelse. Trevlig upplevelse. En otroligt fräsch vagn. Nästan lite för fräsch tyckte kanske någon där i personalen. Men ja, jag tyckte det var helt okej. Det var ljust och fint. Och det var inte SJs vagn, vilket jag trodde först. Och som kanske också framgår utav inspelningen. Utan det var Trafikverkets vagn. Och, eller ja, det är väl Rikstrafiken egentligen, men det är Trafikverket som det är rent logistiskt. Så att det är ingen SJ-vagn. Och, men det var fint ändå. Vi diskuterade kring maten. Matsortimentet som ni kan se några bilder av. Jag har lite svårt att filma det in. Jag vill liksom inte filma folk. Folk blir lätt störda av detta. Och det har jag en slags respekt för också. Så jag var tvungen att filma mig själv då bara enbart. Och sen var det väl några bilder från själva bistrådelningen eller själva serveringen då där de fanns grejer. Men det är det normala sortimentet som finns på snabbtågen. Lite kompletterat med några rätter då som är typiska för Norrland. Det ena är renskav och det andra är lite överraskande moussaka, vegetarisk moussaka. Jag vet inte riktigt om det är en typisk norrländsk rätt. För mig var det väldigt mycket en grekisk rätt, men det, ja. Världen är upp och ner numera så att man kan förvänta sig det mesta. Det fanns andra grejer som också förmodligen var bland annat då till exempel polarbröd med renstek och sånt där. Så att, det fanns ett sortiment där då som... Ojsan, nu börjar vi luta här. Kanske ska vänta ett ögonblick tills tåget rätar upp sig. Så där ja, nu har vi rätat upp tåget. Ja, vi pratade igen om maten då i det som fanns att köpa. Och när det gäller det som fanns att köpa då i själva restaurangdelen, eller ska vi kalla det för bistrodelen. Det var väldigt likt egentligen hur det ser ut på
på snabbtågen. Och den mat som fanns där var i all huvudsak samma mat som finns på snabbtågen. Det är bistrosortimentet. Så det är inget fel på det. Jag tycker det är ett bra sortiment. Det fanns säkerligen ett antal saker som inte normalt finns på snabbtågen. Jag pratade med personalen och sa att man funderar både ifrån Luleå och ifrån det sortimentet som finns på snabbtågen. Så det är en slags blandning. Det kan bero på vilka tåg vi pratar om. Det är en logistik som ska hänga ihop. I alla fall så fanns det då lite specifika norrländska rätter. De pekade då på renskav som jag åt. Det andra var vegetarisk moussaka. Vilket jag har lite svårt att tänka mig att det kan vara typiskt norrländskt. För mig är det någonting som är grekiskt, men världen är lite upp och ner på just nu, så att allt kan väl tänkas ha inträffat. Men det fanns mycket att välja på. Mycket mer än vad det brukar finnas. Och själva vagnen var ju då större restaurangdelen, vilket beror ju på att de tidigare då blåbären och liggande och allt vad de hette hjortarna innehöll ju en biografsalong som sedan lades ner och sen blev ett förråd som man nu har så att säga plockat bort. Så vagnarna är ju helt och hållet urblåsta från scratch. Det är egentligen bara stommarna kvar, och sen har vi byggt en ny bistrovagn inuti, eller restaurangvagn, kallar det för vad det vill, på det gamla chassit, så att man har börjat helt och hållet från scratch. Det var ljust, det var rymligt och det var... Jag tror någon som sa att det var lite för kallt, lite för kallt och lite för ljust. Det kan man ju kanske tycka sig efter en stund man har suttit där. En dag som idag när det är väldigt varmt ute, eller det har varit varmt ute, så kändes det kanske vagnen lite kall. Men i valet mellan att ha en murrig vagn och en ljus vagn så gillar jag de ljusa vagnarna. Men det finns ju andra som har en annan uppfattning. Tycker det kanske var kul med lite murrigt och lite ekpaneler och sånt där som finns på en del andra ställen. Jag tänker närmast på numera avsomnade skandinaviska järnbanor som hade en annan approach. Och det gick väl inte så bra, men det hängde ju inte på panelerna i restaurangvagnen. Det var en annan som var problemet då. Vi har bytt personal. Man gör ju det i Gävle. Nu är det någon slags norrländsk personal som går ombord. Det är ju långa linjer det här. Man kör ända ner till Göteborg. Inte från Narvik till Göteborg. Man kör från Narvik till Stockholm eller från Luleå till Göteborg. Så det är ganska långa linjer, långa löptider. Så man byter ju besättning då. Inte så ofta som man gör kanske på snabbtågen, men det är ett annat upplägg. Så bytesstationen är i Gävle. Vi kommer också prata lite grann om dels Jämtlandstrafiken då, som man håller på att dra ner. SJ håller på att dra ner den. Grunden är väl sviktande kundunderlag. Jag kan inte tänka mig att SJ har något emot att köra trafik, bara det kommer folk som åker med tågen. Det finns ibland en tendens att folk säger att vi ska ha tåg, vi vill åka tåg, men vi åker inte tåg. Och det är klart att man kan ju inte driva tågtrafik på en ambition att åka tåg. Man måste ju ha resenärer som dyker upp och sitter i vagnarna eller ligger i vagnarna. Så man har haft problem med trafiken i Jämtland, vilket slår då på personalen då, som är stationerad i Gävle. Man hade hoppats en del på den här trafiken till Oslo. Alltså nattågen till Oslo. SJ hade ju planerat detta nu sedan ett år tillbaka. Man ansökte och fått tåglägen för trafiken, men nu har man beslutat helt nyligen, den senaste dagarna, att inte köra trafiken. Man får inte ihop ekonomin där. Eller man gör en bedömning att man inte får ihop ekonomin. Om man får eller inte, det vet ju ingen för man har aldrig kört. Det får mig osökt att tänka på när man körde en gång tidigare. När jag började åka med mitt årskort, då körde man faktiskt mellan Stockholm och Oslo. Jag tror man körde via Göteborg, jag vet inte exakt hur det funkade. Jag vet att jag en gång var ombord på tåget och steg av i Södertälje Syd. Det var någonting som inte riktigt funkade för mig. Jag kommer fortfarande inte ihåg vad det var för någonting, men jag blev lite större irriterad. Så jag lämnade tåget där och tänkte jag åka en annan gång. Och så väntade vi på en annan gång igen och sen var det slut. Så det var lite dumt. Jag kände på något sätt att jag skulle ha passat på medan jag gick trafik. Men så blev det. Och nu hade jag hoppats på att det skulle bli ny trafik igen när jag har nytt årskort. Så är icke fallet. Jag kan inte få allt här i världen. Jag utgår från att SJ gör en rätt bedömning att man vill inte köra den trafiken om man inte kan se en ekonomi i den. Och jag vill inte påstå att de har fel. Jag har ingen insyn i det. Men ibland så blir det som det blir. Jag vet att jag skulle gärna vilja åka nattåg till Oslo. Och jag vet också att många skulle vilja jobba på de tågen. Så är det. Men det räcker inte. Det är ju resenärerna som gäller.
Sen kan det hänga upp också med att det sker en del sådana här arbeten på spåren hela på en sträcka mellan, jag vet inte exakt vad det är i grunden, på norska sidan framförallt. Det är möten man behöver nätterna till att jobba med de sakerna och för att kunna hålla dagstrafiken gående, vet jag. Det finns säkert många tankar i kring detta, andra som vet mycket bättre än jag. Men tyvärr, det blir inte några sovvagnar till Oslo och inte på det här årskortet i alla fall, kan jag tänka mig. Det är ju så när man filmar i sånt här utrymme med en massa människor runt omkring sig, så får man med sig biljud. Eller med en familj med lite barn som absolut inte tyckte att det här var världens bästa sak att åka tåg. Som hojtade och skrek. Man försökte göra allt för att trösta det lilla barnet. Och jag tyckte mest synd om barnet. Jag själv får leva med de här sakerna på barnens hojtar och skrika. Så länge som man gör allt vad man kan för att barnen ska ha det bra. Det är när barn inte har det bra så jag tycker det är jättejobbigt när barn skriker. När barn skriker och är ledsna och sen sitter föräldern och på med mobilen istället och skiter fullständigt i barnet. Då mår jag dåligt. Då försöker man trösta ett par, men då gör man vad man kan och funkar det inte så funkar det inte. Ofta kan barnen vara trötta och så då brukar det dröja en stund igen och liksom somnar in. Så är det blir lite ljudkuliss till inspelningen då. Nu tänkte jag göra så här. Jag börjar känna att dagen inte kanske är slut än, men det känns som att i alla fall krafterna har börjat ta slut. Haft en intensiv förmiddag med både det ena och det andra och resan in till Stockholms central var inte helt okomplicerad heller. Tog lite kraft och energi från mig. Sen ska det ju filmas också. Så jag tänkte göra så här. Ni får ursäkta mig, jag tänkte dra ett streck här. Och kanske inte bädda ner mig, jag känner inte att det finns ambition att göra detta. Kanske dra något täcke över huvudet. Men jag tänker i alla fall lägga mig och vila en stund. Sen ska jag ju upp kring midnatt och byta tåg och då blir det mer filmning. När vi sen kommer så långt att jag kommer ihåg på nya tåget så blir det en kort snutt och sen tänker jag lägga mig så. Det är ju en dag imorgon också. Så att, och ingenting sensationellt händer. Så tack för mig så här långt. Syns vi i Härnösand igen. Ser den ut? Vad tycker ni? Hoppsan, det var inte alls part i den.